Varm korv bulgogi. Där stod en varm korvgubben på Fyris torg. Han målade korvarna svarta för han hade sorg. Han hade låda på magen. Det gillas inte av lagen. Det fick han inte ha. Nej, det var inte bra att ha en låda på magen. Varm korvbogi, ja. Men när han hade smetat halka på sin sista slang, han tänkte efter om han hade någon italang. Och med sin låda på magen, han knallade in häromdagen i en gitarrbutik som ledde fin musik i lilla varm korvboogie, ja. Han spände strängar på slådan både härs och tvärs. Sedan spelade han och sjöng en liten galen vers. Jag har en låda.